Vi provar att komma igång. Vi har samlat en oerhört kompetent panel. Man kan antingen säga att detta ser ut som vem vet mest om federationen, eller också är det gubbar som jobbar. Man kan ha lite olika aspekter på detta. Det är då en leverantörspanel. Det är leverantörer, företag som har arbetat med bland annat Helsingborg kring skolfederationen, och det handlar om att plocka fram lite grann av de erfarenheter och tankar, reflektioner som ni har kring detta. Och bara för att göra en kort presentation. Hej Fredrik, alla vet vem du är, och så flyttar jag mig vidare. Så, 30 sekunder, vem du är. Ja. Ja, just det, lite ljud också. Hej, Björn Ditman heter jag kommer från Unicum. Och Unicum, vi är ju då en leverantör av webbverktyg för pedagogisk planering, dokumentation och bedömning som bland annat Helsingborg använder, och ytterligare 49 kommuner i Sverige. Marcus Ander heter jag. Jag är konceptansvarig på Glerups för digitala läromedel. Och vill passa på att tacka Helsingborgs stad för att de för 20 år sedan på min första lärartjänst på Rönnowska skolan gav mig en kurs i internet. Tack Helsingborg. Hösten 96. Hej, Jakob Westman från Nova Software, ansvarig för försäljning och marknad. Vi levererar schema till 245 kommuner ungefär, och frånvarosystem till ett 70-80-tal. Och sen lite övriga produkter runt omkring det. Hej, Johan Busk, Fronter. Vi är ju en lärplattform och finns i Helsingborgs stad från förskola, grundskola, gymnasium upp till vux. Och hanterar den pedagogiska verksamheten, men med stor inblandning av tjänster via Skolfederation snart också. Jenny Linander från Studentlitteratur. Jag jobbar med digital utveckling för våra skolprodukter. Och vi har ju då produkter från grundskola upp till gymnasium. Och såklart universitet och högskola, som kanske några av er har drabbats av under er utbildning. Måns Larsson är från SLI. Vi har en playplattform med utbildningsfilm, streaming både till lärare och elever. Ja. Håll kvar mikrofonerna, så går vi bara tillbaka egentligen med frågan. Vad har varit mest utmanande för er i den här resan tillsammans med Helsingborg? Ja, det var vårt andra integrationsprojekt, och jag måste säga det var förvånansvärt enkelt. Det var inte utmanande. Det var inga utmaningar. Yes. Är det någon som tyckte att det var en sån? Annars så hoppar vi över frågan och går till nästa. Ja. Vi har haft vissa problem i kommunikationen mellan våra respektive leverantörer. Alltså, vi har ju en leverantör som heter E-identitet, och ni i Helsingborgs stad har en leverantör som heter Visma. Och där känns det som att det har funnits vissa fnurror, eller snarare tekniska debakler som vi inte riktigt har löst förrän nu, tror vi. Så att de som är duktiga på federation har lite svårt att jobba ihop, är det du säger? Den kommer snart till dig, Fredrik. Ja. Nej, vi hade väl inte heller några större utmaningar. Det som skilde sig lite grann var ju att det var tre separata inloggningar då, elever, lärare och föräldrar. Men vad jag har fått höra, jag satt ju inte själv med ettor och nollor, så var det inga utmaningar där, utan det funkade fint. Ja, ingen speciella problem med just Helsingborg, utan rent generellt att det är viktigt att ta sig tid till test. Det är väl det vi vill skicka med, så att man inte riskerar att någonting rasar i verksamheten när man väl släpper det. Så jag håller med kollegan från Visma här att lägg gärna dubbelt så mycket tid på test som allt det andra. Det är väl det jag skickar med. Det här är väl vårt andra eller tredje ungefär integrationsprojekt vi har gjort i Sundsvall för ungefär ett år sedan, och Boden är vi på gång, och så är det en handfull andra kommuner. Men utmaningen också som en generell grej, det är att det är ju så många inblandade, det kanske är 5-6 olika parter inblandade, och det är ju i någon mening kommunen som leder det här arbetet. Men för oss, så Helsingborg, det har väl, nu kan inte jag riktigt, men det är väl ett drygt år, vi har hållit på lite långsamt och så nu är vi på mållinjen. Så det är mest den här samordningen och väldigt många inblandade. Och där vi som en leverantör såklart inte har hela bilden samtidigt. Ja, för oss på Unicum så fick vi höra både från kommunen och från Visma att det var inte så svårt, eftersom vi redan hade lösningarna igång sedan tidigare. Så att... Det var bara att köra? Ja.
Alltså det måste ju glädja de som sitter och funderar på hur man ska börja så åt att det är så. Nu, Fredrik. Har ni svårt att samarbeta? Nej, men alltså den fnurran som vi pratade om. Det som har varit den största utmaningen för oss när det gäller att hantera det faktum att vi är 6 eller 7 leverantörer här är att tillgängligheten till motparten ibland blir lite tokig. Va? Det vill säga att man har nära kontakt men sen försvinner folk och det här med mail inte riktigt fungerar då, och återkoppla. Och då går ju kalendertiden. Så när man då har tid att attackera området då kanske inte Visma var tillgänglig och sådana saker. Så det där har varit den största utmaningen egentligen för alla, mot alla leverantörer, att vi har mejlat varandra men sen har det då varit försvunnit under vissa perioder. Det har varit väldigt tydligt. Den andra utmaningen har varit att vi har haft en del leverantörer som älskar att gå i produktion direkt och inte kör så mycket tester. Och där Helsingborg har testkonton att använda, men man kör upp den snabbt i produktion i alla fall. Va? Så jag tror det är ganska viktigt att man ser till att ha en bra testmiljö också där man kan köra mot för att verifiera att det verkligen fungerar innan man går upp i produktion. Det några av egentligen säger är att innan man går igång med det här projektet så handlar det om att sätta upp en tidplan som inte bara är liksom någon slags sån här projekt med milstolpar, utan som också säger här kommer det att krävas tid, här kommer det att behöva avsatt tid, inte minst hos skolhuvudman i det här fallet som då kan göra en del saker. Om du flyttar den tillbaka där och så rör vi oss in mot frågan. Jag tror att de flesta har en förväntan eller en förhoppning att när det här kommer på plats, när tekniken så småningom inte är varken utmanande eller ens märkbar, att det ska hända någonting. På vilket sätt tror ni att era produkter och era lösningar kommer att förändras när federationen som liksom sjunker undan och bara finns? Vi ser att det finns fantastiska möjligheter att samutnyttja tjänsterna på ett mycket bredare sätt än vad man har kunnat gjort tidigare. Och ett tydligt exempel från Unicums sida, det är hur de pedagogiska planeringarna som pedagoger gemensamt skapar och lägger i Nationella skolbanken, ligger 176 000 planeringar där. Man kan fylla dem med ett roligare innehåll. Idag kan man länka till fria lärresurser men inte licensierade. Men nu kan man plötsligt även baka in läromedel från läromedelsförlagen i planeringarna och göra dem mer levande. En annan sak som vi ser, det är att vi som leverantörer av delverktyg kan jobba hårdare ihop med varandra, till exempel mellan Unicum och Nova Software för till exempel närvaro, frånvaro och schema, att knyta ihop tjänsterna så att vi hämtar och lämnar information på den ledden också, som också gör det enklare för pedagoger i vardagen och vårdnadshavare och elever och barn. Det är vad vi tror. Nu får du börja säga någonting om metadata. Tack. För det var det egentligen Björn sa. För att man ska kunna göra den här typen av korskopplingar mellan olika system så krävs det att man också vet vad man länkar till. Ja. Då får du säga någonting om metadata. Just det. Så när du säger metadata så menar du att det vore bra om våra läromedel var fullständigt uppstyckade och modelliserade. Men jag kan ju säga så att de var märkta. Ja, märkta. Men det är ju så att våra läromedel är ju märkta i sig liksom på en större nivå, på kurs eller område och mappat centralt innehåll. Men den vanligaste användningen är trots allt en lärare som använder en interaktiv bok från oss till exempel. Och så mycket väl vet var man befinner sig, men det är bara att man pratar i olika plattformar, man gör en planering i en annan plattform och vill referera till innehåll. Så det är kanske inte det avgörande att den skulle vara märkt på ett speciellt sätt, för läraren känner det läromedlet redan då, va? Men det är en jätteviktig grej som du tar upp där, för vi märker ju att vi tycker såklart att läromedel är viktigt eftersom det är det vi gör, va? Men det senaste året, 2 åren, så har det liksom blivit en allt mer omtalad ingrediens i en större IKT-satsning. Och det tror jag Skolfederation hjälper till att katalysera på något sätt. Va? Att varken hårdvara eller läromedel eller andra plattformar blir en isolerad fråga. Det handlar jättemycket om en helhet. Och det är ett exempel på hur helheten kan manifesteras. Lite metadata. Ja, lite metadata. Vad får jag säga? Ja, då får du säga vad du vill, för det verkar inte gå att styra i alla fall. Ja. Nej, men jag tror att Skolfederation och den här enkla single sign-on-lösningen som alla kan använda, det är ju ett första steg i någon form av valfrihet där man kan välja system eller systemdelar eller enskilda funktioner
på det sätt som passar bäst för varje egen huvudman och varje verksamhet. Sen är det klart att man kanske inte väljer 62 leverantörer med varsin funktion i slutändan. Det är inte det smartaste, men vi går åt det hållet. Ingen kan vara bäst på allt för alla. Det tror jag är ganska tydligt. Men man är bäst kanske på något för någon. Och den möjligheten kommer beredas på ett helt annat sätt. Dels med skolfederation, dels med det integrationsarbete som börjar ske mycket tack vare den stora tjocka Stockholmsstadsupphandlingen där vi tvingas bli kompisar. Och jag tror att vi kommer, tack vare skolfederation och annat arbete, bli mycket mer kollegor i branschen. Vi är konkurrenter tills ni som kunde ha gjort ert val. När det är gjort, då måste vi börja samarbeta för att ert val ska bli så bra som möjligt. Och där ser jag en riktigt stor förändring i hela branschen. Att vi kommer att samarbeta enormt mycket mer och mycket djupare med varandra företag emellan. Giv upp det. Ja. Och nu har vi det på band så att det är bara att köra. Ja. Ja, Björn på Unikum var inne på detta också då med att kunna gå tvärs emellan systemen, och det påverkar ju oss också som lärplattform, och vi har ju traditionellt haft väldigt många olika digitala verktyg. Jag tror det har funnits 100 digitala verktyg i Fronter, men då förstår ni att varje av de verktygen är kanske inte det som exakt verksamheten vill ha. Nu har man då chansen att plocka delar från olika tjänsteleverantörer som man vill ha. Men vi blir då de som håller ihop och strukturerar den pedagogiska processen. Så vi går från 100 digitala verktyg till kanske 18 eller 15. Men någonstans där. Så vi har kärnverktygen kvar, men det andra kan vi då plocka in. Inte minst med hjälp av skolfederationen. Ja, men alltså det viktigaste är ju att det blir enklare för den som använder det. Det måste ju vara grundförutsättningen, och det blir det ju om vi kan samarbeta, om vi kan erbjuda det som vi är bäst på ett smidigt sätt för kunden. Och det ser jag som den största förändringen, att man kan göra det som man är bäst på. Jag tror det mesta har sagts där, men jag instämmer, kort sagt. Ja. Den här, det som ni lyfter där, att ni kommer att jobba mer ihop på lite olika sätt, och samtidigt så lyfter du att det var en av utmaningarna i projekten att få så många olika aktörer att samsas eller ha lite kommunikation. Finns det någonting i skolfederationen, i upplägg eller i struktur som skulle kunna underlätta den typen av samverkan, eller handlar det om att man träffas och gör det tillsammans med de kunder och skolhuvudmän som ni arbetar med? Jag vet faktiskt inte, för vi är så nya på det här än så länge, så jag vet inte riktigt hur det ska gå. Jag fick en kontakt här idag. Vi hoppas att vi får möjlighet att från vårt plattformsperspektiv kunna dela med oss av filminnehåll i de här plattformarna. Och hur det tekniskt ska gå till, det vet jag inte riktigt, men det lär vi oss. Men det är inte så att du har stött på något, ni vet inte hur vi ska göra för att få kontakt, utan ni vet ungefär vilka det är, och sen handlar det om att egentligen om ni träffas flera gånger med er hjälp så kommer det här att sakta liksom hitta sin form då. Är det en ja, det är min förhoppning. Ja. Om vandra tillbaka och ta frågan, finns det någonting i det arbete som görs nu med runt skolfederationen som skulle kunna förstärka den här samordningen er emellan? Finns det någonting som skulle kunna underlätta det samarbete som ni ändå beskriver som lite problematiskt, i alla fall en utmaning? Jag tänker att bara det att man är medveten om det gör att man tar höjd för det. Det här är ju egentligen, alltså jobbar man med digital utveckling så är inte det här något nytt. Att man måste prata om saker, att man måste kommunicera, att man måste vara inblandad allihopa. Som är, om det är ett projekt som innefattar 5-6 leverantörer eller intressenter, så måste liksom alla prata samma språk och ha ganska så god koll på vad som händer och i vilken ordning och så. Så att det är nog egentligen mest att det är viktigt att alla har det lite top of mind, att man känner att ja just det.
vi måste ju stämma av och vi måste dela med oss och vi måste ha koll på vad som händer i den andra änden. Jag tror att det är det viktigaste, att man har koll på det. När du beskrev den här förändringen från väldigt många till lite färre verktyg, där du då förväntade dig att ni skulle kunna hitta verktyg hos andra leverantörer. Det måste ju vara en ganska stor förändring i ert sätt att tänka och ställa ganska stora krav på hur ni samverkar, både tekniskt och på andra sätt. Det gör det, och exakt hur det kommer att gå till, det vet vi inte. Förändra, vi vet med undervisningen är att den förändras, och den förändras i en snabbare takt än någonsin. Så att vi går ju en otroligt spännande framtid till mötes, och vi ser det bara som positivt att Skolfederationen hjälper oss att göra vår plattform så bra som möjligt genom att vi kan samarbeta med andra. Därför att om innehållet i plattformen gynnar de i slutändan som jobbar med det, lärare och elever, så kommer det bli bra för alla och även för oss då som säljer en produkt. Men vårt fokus är att se till att de verktyg som är viktigast, de är bra, men vi vill ha den här gränssnittet att enkelt ta in andra leverantörer som till exempel studentlitteratur och Glerup som här. Vill jag nu jobba med ett tema kring jordbävning, så ska jag enkelt kunna ta fram material från Nationalencyklopedin eller andra leverantörer in. Så den tekniska delen, hur vi gör det exakt, det lämnar jag därhen. Men vi ser det som framtiden. Du får gärna fortsätta på det spåret om du vill, eller vi kan hitta någon annan vinkel på det här som vi har varit inne på. Nej, men Skolfederationen är ju en delmängd i det som kommer framöver. Vad som har hänt med den enkla inloggningen och det här första steget är ju att ett stort problem är på väg att försvinna och bli en icke-fråga. Och det är jätteviktigt, för det finns många fler saker vi behöver ta tag i, men det är i alla fall en sak som har försvunnit. Den andra stora saken med Skolfederation, som jag ser det, det är ju det här. Att vi träffas, att vi pratar med varandra, leverantörer, huvudmän, leverantörer emellan, huvudmän emellan, och liksom får en syn på att det är inte alltid så enkelt. Att det krävs tid, det ska man göra. Man lägger jättemycket tid på att fundera på vad ska vi ha för något system, och så skaffar man systemet och så ska man dra ut det på en kvart. Man behöver kanske tänka på att när vi har tagit vårt beslut, då får det gå lite tid innan det ska rullas ut och att den planen är riktigt väl gjord. Och det är klart, ju mer vi pratar med varandra, både mellan företag och mellan huvudmän, ju bättre blir vi på att ta den dialogen. Och det tror jag är en av de stora sakerna med alla sådana här typer av nätverk. Det är jätteviktigt. Så jag tycker att ett av de stora delarna med den här Skolfederationen, att vi faktiskt pratar med varandra. När är den i icke-fråga? Nu vill vi veta 2 år, 3 år, 2,5. Du menar SSO? Ja, när, eller du sa när detta... När, ja, okay. Det, nej, men det blir väl, digital värld är ju en ständig beta. Mm. Det kan vi nog ha klart för oss. Det kommer aldrig bli bra nog. Men det viktiga är väl att vi hittar så mycket enkelhet som möjligt i massproduktionen. Det vill säga det som många gör ofta måste gå väldigt snabbt, väldigt enkelt. Det som få gör sällan kommer nog snarare bli svårare för att kunna förenkla. Så jag tror vi får mer experter. Och vi måste vara bättre på att bygga system och bygga lösningar som fungerar tillräckligt väl för de som inte är så duktiga. När man ska göra en utvärdering, vad ska vi ha för något IT-system i skolan? Och så frågar man alla vilka är intresserade av att vara med i referensgruppen. Jag tycker de som räcker upp handen, diskvalificerar dem direkt. Det är steg ett. Ni kan gå härifrån. Det som Marie lyfte lite tidigare idag, ni har snuddat vid det. Du sa så här, vi ska undvika att ställa ett sånt obligatoriskt krav, ett skallkrav på att man måste vara medlem i federationen, annars är man inte aktuell för att bli upphandlad i en verksamhet. Men det är klart att ni möter väldigt många kommuner och andra skolhuvudmän som inte är medlemmar. Skriv någonting utav hur tänker ni runt det? Vad ser ni som er uppgift, att hjälpa dem dit eller att se till att de får en annan bra lösning? Alltså det fanns ju en tid för typ 2 år sedan då nästan ingen var med. Och nu är ju relativt många leverantörer, sett till hur många det finns och hur många kommuner, så är ju leverantörerna kanske lite mer på bettet. Och det är kanske enklare för en leverantör också jämfört med kommuner. Och det är klart att vi möter rätt ofta, det är ju en skola
som är väldigt på hugget. Liksom. Okay. Som är en kommun där det kanske bor 80 000 eller 150 000 invånare. Och det är klart att det är ju ett litet problem kanske med skolfederationen, att det vill till att det är ju hela huvudmannen, om vi nu pratar kommunala. Så det är väl ett litet bekymmer, och det är klart att det kanske kommer att dyka upp parallella lösningar. Vi har inget sånt väldigt konkret än, men vi hör ju förfrågningar och lite exempel på det. Va? Och från vår sida så är det klart att skolfederationen är superviktigt, men det är ännu viktigare att det tar fart. Va? Och det pratades om samordningen här innan. Jag tror att den här typen av erfarenhetsutbyten som vi har är ju jätteviktig. Men den handlar om väldigt mycket mer än det tekniska projektet. Ja. När det gäller att få fart på de tekniska projekten, så tänker jag att goda exempel. Alltså nu finns det ändå några kommuner som är igång på riktigt. Liksom dokumentera det där och berätta, så här gjorde vi. Så att det finns lättillgängligt för nya kommuner som kom in. De ska inte behöva gå på 5 sådana här konferenser för att ha ett hum om det, utan det ska vara dokumenterat, tänker jag. Det kunde vara en idé. Gör som vi gjorde, och så kanske man har en liknande miljö som i Helsingborg eller Sundsvall. Okay, ja. Eller något sånt. Ja. Tydligare beskrivningar egentligen. Ja, eller tydligare liksom, en berättelse. Så här gjorde vi i Helsingborg, och så kan man läsa det. Och så finns det tillräckligt mycket teknik där för att någon tekniker ska begripa det. Ja. Nej, för det kan vara diffust med det om man läser vad skolfederation är. Sådär. Nu vet Helsingborg vad de ska ställa eller få för fråga på sista panelen. Den kom där. Vi håller på med ett sånt projekt. Jag vet inte ens om Lennart vet om det, men tillsammans med specialpedagogiska skolmyndigheten så gör vi en rapport över hur vi gjorde i Sundsvall. Den kommer om några veckor, som vi skriver, som är väldigt teknisk. Det här gjorde vi, det här stötte vi på problem, det här. Så att ni får se den sen. Kommer via Staffan Holmberg eller någon på SPSM. Ja. Och det är någonting som du egentligen tänker, detta ska ni lägga in, och ni ska lägga in det i era projekt, att se till att det också finns tid avsatt för en lite tydligare och mer sammanhängande berättelse som avslut på den första steget. Ja, och jag tror det där är några timmars jobb när man väl har gjort jobbet, så jag tror att det är en väldigt liten insats. Ja. Men det kanske är skolfederation som ska samordna och samla de där berättelserna någonstans. Läser inte ut progerat upp då, eller? Den kommer vara gratis. Fredrik tog upp en fråga så lite snabbt i sin presentation om någonting som du tyckte det här var speciellt för Helsingborg, eller åtminstone för utbildningsverksamheten, och det var idén om att det var en portal som var vägen in, att det fanns ett sätt att, så att säga, nå federationen, och ett sätt att nå alla de tjänster som federationen innehåller. Och det har ju varit en del i hela liksom strukturen kring det här, att tänka att det finns en plats, att man inte ska skicka länkar runt och annat sånt. Kommentera gärna den, alltså ur ditt perspektiv, Fredrik. Du sa att det var lite nytt för dig, du hade någon fundering. För det, och sen att vi går, det var, för det är det så ni föreställer er att tillgången till resurserna går via en sån portal? Eller finns det fler sätt att göra det på, så att vi inte heller fastnar i en... Att detta är enda vägen. Då vet jag varför jag inte svarar. Men någon andra får säga någonting också. Ja. Nej, men alltså det är ju ett naturligt krav att ställa på att ha en portal som håller ihop alla leverantörer som ingår i samma federation. Mm. Men det är ju så att det finns ju ingen portal att köpa. Utan det åligger ju den som ansluter till skolfederationen att bygga någonting själv. Det är ju det naturligaste. Och det som vi hamnade i var ju att vi rekommenderade ju Helsingborg att bygga det själv då, i sin egen webbsajt, alltså att sätta upp det själva. Men då valde de istället en annan lösning då, på grund av tillgänglighet till resurser och annat. Men principiellt så ska det vara enkelt att bygga upp de här portalerna, och gärna att en portal kan vara någon av leverantörernas portaler också, som håller ihop helheten. Det är ju inget fel i det, i och med att det är samma federation. Men det var bara ett krav som vi diskuterade ganska mycket kring då, hur det tekniskt sett praktiskt är enklast att realisera. Så är det. Men jag måste också få återknyta till en annan sak som vi har diskuterat. Det som är likheten med oss som sitter här är att vi är alla tjänsteleverantörer. Och det är ju så här att när vi då har satt upp det här, så har vi ett ansvar sen för den kontinuerliga driften. Och det är ganska tydligt att de leverantörer som vi hade kontakt med och haft kontakt med under många år, där har vi haft en enkelhet. Och det är Unicum, och det är Fronter, och det är Pingpong, och det är IST. Men de som vi hade problem med, det var ju där vi etablerar nya kontakter, och det är primärt de digitala läromedlen. Men det är där vi har gjort investeringen till att vi verkligen vet vem vi ska kontakta nu när vi har behovet. Va?
Så vi har inget problem att rulla ut till de andra, och vi kommer inte heller ha det längre till digitala läromedel. Det är ju den investeringen vi har gjort tillsammans. Va? Så det kommer ju inte vara samma utmaningar nu när vi går igång med nästa kund. Vi flyttar över till Marcus frågan om tjänstifiering utav er verksamhet. Men häng på om du vill. Ja, jag tänkte plocka upp där du pratade om startportal, och där ser vi att det finns ju två väldigt stora lärplattformar som rullas ut i allt fler kommuner, och det är Google Apps for Education och Microsoft Office 365, där många bygger sin pedagogiska verktygstavla i någon av de miljöerna, och man använder dem för kommunikation, för dokumentdelning och så vidare. Och det är de naturliga startsidorna, att lägga en enkel startsida där, och vi som leverantör kan skjuta in information där. Är man med i Skolfederationen, är man autentiserad, så kan vi skjuta in widgets från Unicum till exempel, och visa små titthål och sen bara ner i tjänsten. Mm. Så att man får en startsida med en verktygstavla och inte behöver hoppa runt bland annat. Och vi ser ju hur de här två tar väldigt fart, och vi stöttar deras utveckling. Vi är ju liksom inte i portalbranschen, kan man säga, va? Men vi konstaterar att det verkar vara en trend. Jag tänkte på det när vi var på set nu i förra veckan, eller vad det nu var. Det är väldigt många som gör anspråk på att vara portal. På olika sätt. Inte bara Google och Microsoft, utan och inte bara de som vi känner som traditionella lärplattformar. Väldigt många poppar upp och säger, ja, men det är jag som är portalen. Så vi från Glerups har liksom ingen åsikt om det, men det är klart att vi fattar att det är vits att ha en portal. Och från vår sida är vi glada om våra grejer är lätta att nå och lätta att använda cross-platform. Sådär. Men det är vad jag har noterat, en trend, att det är inte bara de här två eller fem vi pratar om, utan det kanske är 15. Du lovar att ni aldrig kommer att erbjuda en portal, en plattform till era kunder? Det kan inte jag säga. men jag kan säga så här i och för sig, att ibland pratas det om läromedel som små singular, alltså små enheter, som att man laddar hem en e-bok. Mm. Och där är vi inte heller i och för sig, eftersom vi... Använder man Glerups läromedel i flera ämnen, så finns det ju en liten plattform byggd kring det också i och för sig, som har med våra läromedel att göra. Resultatuppföljning av elever, kommunikation mellan lärare och elever, allt sånt där. Men det är ändå inte, det går inte att jämföra med den typen av portal vi talar om nu. Men vi kommer inte heller att landa där att vi säljer en bok där och så lever den sitt eget liv. Utan det, Glerups läromedlen hör ihop i och för sig. Men det motsäger inte den här huvudportal i tanken ändå. Någon plattform har ni, men ni har inget problem att man kommer åt ert innehåll genom andra typer av sådana strukturer? För att vi har liksom inget av det andra. Vi gör inget anspråk på någon helhetsgrej. Utan helheten för oss är läromedlen. Portal. Ja. Vad är det för någonting? Det är väl egentligen frågan. Det kan ju vara allt möjligt. Men om man tänker sig någon form av gemensam ingång, för det är väl det som vi egentligen pratar om här, så kommer många byggare själva. Några kommer ta hjälp av andra. Man kommer att lägga det i någon av de stora plattformarna, som Björn sa. Där jag tror personligen att alla kommuner kommer vara inom 5 års tid. Och det är där pedagoger och elever kommer vara. Och sen måste vi andra vara duktiga på att anpassa oss in i våra delar i den verkligheten. Jag har svårt att se en annan utveckling. Men sen kan det finnas delportaler i det här, och det finns mindre kunder som inte har råd och ork och inte kommer gå den vägen. Och då kan ju det som du såg här nu på sätt, det är väl den typen av många av portal som många pratar om. B-portal för den lilla kunden. Men portal för den stora kunden, det tror jag är väldigt få faktiskt som vill tala om eller säga att de är. Det kan inte jag se. Och det är nu jag hoppar upp och säger att det är jag som är portal. Ja, så. vi har ju sett ett ökat intresse för att samla ihop saker och ting. Det började ju med alla varsinsatsningar där det pumpades ut massa internetuppkopplade enheter ute i verksamheten. Men nu ser vi också nästa led då, där man börjar handla digitala läromedel. Man bara inte tar gratis delar som inte kräver inloggning, utan nu vill man också använda saker och ting man handlar för. Så
Jag tror vi alla ser att man på något sätt behöver strukturera framöver. Sen om det bara kommer finnas Google och Microsoft i framtiden så får vi se det. Jag tror inte det. Men vi ser ju Microsoft Office 365 och GAFE som tilläggsprodukter till fronter. Vi gillar Google. Vi gillar Google Docs, vi gillar Office 365 och vi jobbar med djupare integration. Så att har vi en inlämningsuppgift, klicka på hämta i min OneDrive eller hämta i min Drive och så lägg in det. Men det är en kopia på det, det är inte originalet. Så vi ser fram emot den här utmaningen. Men Google och Microsoft får väl bli underleverantörer då. Jag tror att vi som läromedelsleverantörer kommer ju vara tvungna och eller tvungna, men så är det ju. Vissa kommer att ha en portal, andra kommer inte att ha det, och vi måste göra det så enkelt som möjligt för alla våra kunder. Så att jag ser nog inte att, och definitivt kommer inte alla använda samma. För det, är det någonting vi ser så är det ju att det blir allt fler olika. Om det är fler som ser sig vara portallösningar eller om det faktiskt är så att konkurrens är ganska bra och nyttigt för marknaden. Så vi som då inte ser oss som portalleverantörer i första hand kommer ju absolut att få leva ett liv med många olika lösningar. Och det tycker jag det är väl jättebra. Ja, precis. Ja, men det handlar ju om att vi måste anpassa oss och ja, se till att vårt innehåll finns tillgängligt så smidigt som möjligt. Det är bottom line. Det låter ändå som att ni är hyfsat överens om att det måste finnas en tydlig ingång oavsett hur den är strukturerad, om man har byggt den själv eller var den nu kommer ifrån. Att det finns en plats där man vet, här kan man säga, här hittar elever och pedagoger sitt material. Jag håller nog inte med, utan det är väl upp till respektive kommun, huvudman, skola att känna efter hur det vi har. Alltså jag tror att vi som leverantörer får se till att anpassa oss efter kundernas önskemål och behov. Och vissa kommer att tycka att det är jättebra med en enhetlig lösning, andra kanske inte vill ha det så. Och det är nog den verkligheten vi får leva med. Sen kan man ju tycka rent ur ett personligt perspektiv så hade jag som förälder önskat att det fanns ett ställe där jag kunde gå in och se alla mina barns olika resultat och vyer och hjälpa dem att hitta rätt och så. Men har de åtminstone bara en inloggning till allting så spelar ju inte det så stor roll om jag skriver in några olika URL-er. Jag tycker ändå att ni har beskrivit en av utmaningarna för skolhuvudmännen. Och det, därför att om det nu dyker upp fler som gör anspråk på att vara portalen, den enda eller den bästa eller den största eller så, så kan man ju hamna i ett läge där vi har varit tidigare. Att vilket system man än köpte så fick man alltid med sig e-post. Och då hade man kanske 15 e-postsystem fast man använde ett eller inget alls möjligen. Det här är lite grann samma, så att det är en viktig fråga för er som skolhuvudmän att faktiskt hitta vilken strategi har ni? Är det en eller är det flera? Men att definiera tydligt i alla fall hur man kommer åt det här innehållet, de här resurserna är i alla fall en nyckelfråga, oavsett om det är en eller om man använder flera. Men den tydligheten hur man gör måste ändå finnas där. En runda tillbaka kring frågan. Ungefär. Vad vet ni idag som ni borde ha vetat innan ni började? Eller som ni inte visste när ni satt igång? Alltså det är frågan, vad har ni lärt er? Vad skulle ni ha velat? Tänk om vi hade vetat det här för 2 år sedan. Då hade vi gjort någonting annat. Vad finns det för erfarenheter att plocka upp? Ja, vi hade nog inte gjort annorlunda, men Skolfederationen är en dörröppnare och jag önskar att det är också en dörrstängare så att vi kan ta bort konton som ligger inaktiva. Men det lärde jag mig här tidigare, det fanns något skim eller någonting berättades om. Så det känns ju som en utveckling i rätt håll. För att resultatet för oss tjänsteleverantörer blir att vi får en massa konton som ligger och dräller och vi vet inte riktigt om de är korrekta eller inte och när kan vi rensa bort dem. Så det är behov som jag känner. Då pekar du på Staffan och säger, hörde du det? Och då nickar Staffan och säger, det hörde jag. Mm.
Nej, jag tror inte heller att vi kanske hade gjort annorlunda. Jo, jag hoppas att, att det hade gått lite snabbare. Men samtidigt så är det så här det går till. Vi lär oss hela tiden. Och det var som du sa, det är en slags investering. Varje gång vi gör integrerar i en ny kommun så kommer vi lära oss lite nya saker. Och förhoppningsvis blir det lite smidigare nästa gång. Och jag kan inte peka på någon specifik sak som vi hade gjort annorlunda. Medan kanske ha koll på kontaktpersoner och så på ett tydligare sätt. Alltså vilka de är och så. Och vilka kontaktpersoner? Hos skolhuvudmannen eller de ni samarbetar med? Nej, skolhuvudmannen har inte varit några frågetecken. Utan ja, överhuvudtaget vilka är inblandade och att vi alla kommunicerar på rätt sätt. Eller om rätt saker. Ja, vi var ju med tidigt i processen. Vi hade ju personer med i den SIS-grupp som var med och tog fram Skolfederation. Plus att vi har erfarenhet från norska Feide som är deras motsvarighet. Så att inga överraskningar som vi kände att vi behövde känna till som vi blev överraskade över. Däremot så ser vi någonting nu som överraskar oss lite grann och det är ju att vi har kunder som är medlemmar i Skolfederation och så sätter upp en ny SAM2-lösning men väljer att inte ansluta den till Skolfederation, vilket överraskar oss lite grann då. Och jag vet inte riktigt varför, men vi vet att de är medlemmar. De kanske bara tänker att de gör det i nästa steg. Jag vet inte. Ja, vad visste vi inte för 2,5 år sedan? Då jobbade jag i hälso- och sjukvård så att jag visste ingenting överhuvudtaget. Extremt analogt. Men det som man märker som har hänt, och det är delvis då som jag sa för Skolfederation, det är delvis den stora upphandlingen i Stockholm och så här, att man tittar på att välja ut olika delar och de delarna kommer se olika ut hos alla huvudmän. Jag tror inte det kommer vara två som kommer ha exakt samma lösning, för den möjligheten finns nu. Skolfederation är en viktig del i att den möjligheten finns. Det andra är att det här som man, vad jag förstår, har väntat på i 5, 10, 15 år, bättre interaktioner mellan olika företag och mellan olika system. Det har växlat upp. Där går det ganska fort just nu. Och hade man vetat det man vet idag så hade man kanske lagt mer krut i sin utveckling redan för 5 år sedan. Att förbereda sig inför det här när väl ketchupen börjar rinna på. För det är det som har hänt nu. Vi har lyft på locket i Pandoras ask och nu springer det fort. Så att vissa utvecklingsprojekt hade fått stå tillbaka för den här typen av projekt, ska vi säga samarbetsprojekt mellan företag. Det är jag helt övertygad om. Jag vet inte riktigt vad vi skulle gjort annorlunda, men det vi har lärt oss i alla fall, det är just det som jag har sagt någon gång tidigare också, att går lite långsammare än vad vi trodde då, va? Och vi som en tjänsteleverantör är ju aldrig den som driver ett skolfederationsprojekt i en kommun, utan vi är ju medspelare och gör så gott vi kan så där, va? Men det är klart att någonting, jag vet inte vad vi skulle kunna göra, men det är klart att kanske om vi nu har gjort kopplingar tillsammans med Visma här i Helsingborg och tillsammans med Mobility Guard i Sundsvall, så kanske det kan rassla till på något sätt hos alla kunder som har samma kombination där. Okay. Lite sånt där. Och det är möjligt att vi kan hjälpa till och ge exempel där. Men annars så, ja. Det har tagit längre tid, men ni har gjort rätt. Nej, jag tror vi har gjort 100 fel. Ja, okay. Men det är just, det har varit en lärande process. Okay. Så, okay. Det är inte så där konstruktivt att hålla på och ångra sig hela tiden. men visst, det kunde man gjort rätt från början. Men jag tänker så här också att den tid vi har lagt ner, det är några timmar kanske, några 10-12 timmar eller 100 timmar och sånt där. På 2-3 kommuner. Det kan man klart inte göra på 290 kommuner. Va? Så att någonting måste ju hända för att det ska gå enklare och fortare. Så, ja. Jag vet inte vad. Vi kan försöka se om vi inte kan hitta, för det är en viktig fråga hur det här kan skalas upp. För nu blir det fortfarande det ni beskriver, även det du beskriver är ju en väldigt tydlig, nu har vi jobbat och det tar lång tid. Och det kanske inte är så att ska vi sprida det över alla 290 så kanske det inte är ett hållbart sätt att arbeta på. Vi kan väl återkomma till det som någon slags slutvarv. Ja, det vi har lärt oss är att det är alltid viktigt att man som sagt har bra kommunikation mellan leverantörerna så att man inte lämnar kunden, beställaren, skolhuvudmannen i sticket utan säkerställer tillsammans att de får rätt lösning.
En annan viktig lärdom i alla utrullningar, det är ju att man gör det på ett sånt sätt att hela organisationen hinner med och att man inte gör kanske allt på en gång. Och Helsingborg är ett väldigt bra exempel på när man är tydlig från ledningssidan med vad ska man använda ett verktyg till, vad får man använda ett verktyg till, så att man inte får massa nya verktyg ut i verksamheten och så försöker man använda allt till allt på en gång. För det har vi sett i många implementationer att man kanske släpper in föräldrar för tidigt i nya plattformar, nya system. Kanske släpper in lärare utan guidning eller utan styrning. Så att det är en lärdom som vi vill sprida. Att, tänk, och det har vi ju erfarenhet av och hjälper till med också. Så att man gör det på rätt sätt när man rullar ut det. Och testar ordentligt innan. Tydlig ledning och lång testning, det är de två. Ja. Ja, det som jag har fått förmånen att lära mig i det här projektet, det är faktiskt Marie och Pers situation över vad det innebär för deras arbete och verksamhet att kunna introducera det här. Och det har varit väldigt bra, för det har ju insett hur vi kan hjälpa till i det samarbetet eller i det arbetet. Så att det har varit en lärpenning att förstå kunden på ett bra sätt. Allting är inte teknik, utan det är ganska mycket annat runt omkring också. Sen beskrev du i din presentation också att det som för kanske 5 eller 10 år sedan var jättestora konsultintensiva projekt nu går lite snabbare och lite enklare. Säg någonting mer om det, för det tangerar frågan om hur man skulle kunna göra den här processen ännu lite mer strömlinjeformad. Alltså, återigen, alltså processen är ganska strömlinjeformad när man väl har fått kontakterna med varandra. Så det är ganska enkelt egentligen att få till den här typen av leverans nu. Och det är det som är då fördelen att pröva och köra på bred front som vi har gjort här i Helsingborg, att vi har ju verkligen fått kontakter med alla, och då är det väldigt lätt sen att då sätta upp samma lösningar till andra kunder. Och det som är det största problemet som våra kunder kommer ha, det är utifrån ni leverantörer som ställer för mycket krav på attributen, alltså har för många attribut, för då hamnar kunden i läget över att de saknar. Vi kan inte gå igång med det här digitala läromedlet därför vi har inte det här attributet idag i våran källa. Va? Och det kan bli ett hinder för. Så de leverantörer som har väldigt krav på få attribut, de är ju skitlätta att sätta igång. Så det är de här som ställer högre krav. Och det är bra att ställa högre krav, men man kan också hitta en enkelhet kanske inledningsvis för att få igång tjänsten. Man kan väl säga att fler attribut möjligen skulle kunna göra att man kan erbjuda en mer kvalificerad och bättre tjänst. Annars har man ju inte så stor glädje av de här. Det är det som är det bra med alltihopa. Det är det som är fantastiskt bra med Skolfederationen, att ju mer attributen används, desto bättre blir ju tjänsten. Men jag tror att om man ska få det här på bred front, då ska man börja i liten skala. Och så sen när man växer man in i det, det vill säga att det som Skola 24 sa, man kanske hade gjort rätt investeringar från början. Jag tror att vi leverantörer måste committa oss till att använda attributen på ett helt annat sätt. Men det ligger ju i våran utvecklingsplan, och då måste vi committa oss till ett visst datum. Så under tiden för att få bred leverans, då måste man committa sig till några få attribut. Det är det som är grejen. Då tror jag vi får igång många kunder snabbt. Någon fundering runt detta, eller håller ni med? Man skulle kunna säga, för att logga in till exempel hos oss då, så skulle man väl, jag kan inte riktigt, men jag antar liksom namn och e-post och skola kommer man jättelångt med. Men då använder man inte tjänsten fullt ut, eller då kvarstår till exempel det problemet som vi har idag, att vi vill också veta, eller läraren när han använder läromedlet behöver veta också grupp och klass och några till attribut. Va? Och det är klart att om inte det löser sig så kommer man fortfarande sitta där och flytta Excel-filer från en plattform till en annan. Och så kör man dubbel administration och man gör lite glerups. Och vi vill inte vara någon administrationsplattform. Men läromedlet funkar inte om inte jag vet vilken grupp och klass. Så det är ett litet dilemma. Jag förstår att man vill komma igång. Och samtidigt vill ju vi att de ska använda det vi har på rätt sätt. Det är en intressant fråga för de av er som är skolhuvudmän, att hantera frågan om att ha attributen, att också ha en diskussion med er som leverantörer. Så att om inte ni kan förklara vad man ska ha attributen till, så ska ni inte ha dem. Om ni inte kan förklara mervärdet med varför ni vill ha ett attribut, så att den som är kund faktiskt kan se det, ja, då ska ni inte heller ha dem. Jenny. Vår utgångspunkt har hela tiden varit att ha så få attribut som möjligt. För att det blir enklare för oss och enklare för
för kunden. Just av den anledningen som du säger, att så enkelt som möjligt för kunden att komma igång. Så att, vi har följt det rådet. Nu kommer en fråga från golvet. Jag, Lennart Henriksson, Sundsvall. Alltså, jag är inte alls överens med dig, Fredrik. Jag tycker precis tvärtom. Jag och Marcus, vi har jobbat och gjort det här, va? Och vi valde att göra så att vi tog alla bas och standard som fanns, va? Därför att vi tyckte att den viktigaste läxan var att se till att vi hade ordning på våra miljö som huvudman. Att vi kunde använda alla funktioner som fanns då och som kommer sen. Men jag håller fullkomligt med om man säger, jag vill veta var Kalle går. Jag vill veta att när Kalle byter klass, byter grupp, byter utbildning, så följer det bara med. Jag vill veta att boken funkar, va? Jag vill inte ha pedagogerna som håller på och dribblar, eller jag tror inte att det blir Excel-filer, va? Men alltså ändå, va? Jag tror det är viktigt, alltså, att jobba med det här, för vi har alltså stött på även problem nu då, efter vi har varit igång 1,5 år, va? Där det dyker upp nya saker. Till exempel är det här att vi hade då elever som går på speciell undervisning i modersmålsundervisningen, va? De lärarna är spridda över kommunen på väldigt många skolor. Och då fann vi faktiskt rekordet var 36 stycken skolor. Och då är det så att de här lärarna ska ju också kunna följa och ha rätt läromedel, rätt tilldelat, va? Och då måste vi fixa i våra system. Så IST håller på att fixa det nu. Och ni håller på att fixa det på Glerups, va? Så det kommer att bli mycket sånt här, va? Men alltså, jag ser inte. Vi körde ju 5 månader projekt, va? När vi höll ihop alltihop det här, då var vi framme. Det här är inte ett jättestort tekniskt problem. Jag tror inte man ska vara rädd för attributmängden. Det är mer det här att man måste samla folk och hålla ihop det här, va? Som är viktigt. Tack. Men man ska vara medveten om att det kräver en hel del arbete med den egna elevregistret, den egna katalogen egentligen. Det är väl det du antyder. Jag måste få respondera, för vi är ju överens, va? Jag gillar ju kommuner med muskler och som har möjlighet att gå in med resurser och göra ett bra jobb. Vi sitter bland annat med Umeå nu som gör ett jättebra jobb för att förbereda sina attribut. Det är så vi gör det. Men för de här stackars små kommunerna, när man pratar med dem, så blir det en så stor fråga om det blir för komplicerat. Som inte har, som bara har en enda IT-tekniker, så frågar man, har ni era elever överhuvudtaget i en katalog? Alltså, och det för deras skull som vi försöker hitta vägar fram att minimera krav på attribut. Men vi vill ju ha lösningar som använder attributen så jättemycket som möjligt, va? Och då är det ju ni och även Umeå och även Helsingborg som kan ställa krav på leverantörerna till att komma i nästa version så fort som möjligt, va? Få dem committade. Ställ skallkrav i upphandlingar. Det tycker jag också vore jättebra. Alla som ska upphandla nu, ställ krav på attributen från dag ett, va? Det tror jag är helt rätt. Så vi är överens. Men ni är ju ruggigt stora, va? Ni har lite mer muskler än Piteå kommun, där jag kom ifrån ursprungligen. Men det betyder egentligen att vi har ett antal leverantörer till här som också blir inblandade, även om de inte känner sig som liksom anslutna eller direkta medlemmar i federationen. Och det är egentligen de som jobbar med basen för attributen, elev- eller personalregister. Som naturligtvis måste finnas. Integrationer som sker från elevregistret till AD, eller var kommer alla attributen ifrån? Har du den? Ja, jag kan svara på. Alltså, utifrån det vi ser är väl att attributen eller informationen kommer från elevregistret, men man flyttar ut det till en central katalog. Alltså, alla kommuner har ju idag eleverna och lärarna i en katalog på ett eller annat sätt, för de har idag befintliga användarkonton som man kan logga in med. Och det är den informationen som kompletteras med information som kommer från elevregistret. Så att trenden är att källan ligger att det är katalogen, men att det då fylls på med data från elevregistret. Hämtas ut. Ja, det är kommunen själv som äger den. Som har det. Ja, vissa kommuner har det idag. Mm. Så. Ja, det heter Active Directory hos många, och så några heter det Novell, NDS kör ju Novell fortfarande i vissa kommuner. Men där har ni möjlighet att logga in elever och lärare i ert lokala nätverk. Den katalogen har ni oftast. Det är väldigt bra om ni pratar micken så att man kan följa via nätet vad som sägs. Så att, ett ögonblick. Ja, men då är jag med, Palle. Då pratar vi om att vårt elevregister ska uppdatera vårt AD. Med all den information som finns, och det är AD som kontinuerligt uppdaterar skolfederationen på det sättet. Det låter som en rimlig lösning.
Ja, för att annars så krävs det en integration ifrån elevregistret separat, och det pratar vi inte om. Nej, alltså svagheten här, det är ju egentligen det du första du säger, det som låter så självklart. Det är från elevregistret som det ska föda ett AD eller någon annan typ av katalog. Och det låter självklart, det bara det att det inte alltid är så att elevregistret har den kvaliteten som krävs för att man kontinuerligt ska kunna jobba med attribut. Det kräver ju att man faktiskt flyttar elever mellan olika klasser när det händer och inte i samband med terminslut eller någonting annat sånt. Så det kräver en del städning och det är ingenting som man mår dåligt av. Så. Nej, men samtidigt får man då allt masterdata på ett ställe och så har man en källa, ett ställe att ändra på framöver, så att det underlättar ju. Vi rundar av med en sån så här, tvärs igenom panelen där ni säger så här, utifrån det ni har lärt er från Helsingborg eller från andra arbeten, vilket tips, vilket varningstecken, vilket utrop, någonting som ni vill skicka med de som är här och de som tittar på oss på annat sätt. En, två saker. Nej, men jag tycker det är ju att testa nu, ni som är här och inte har testat det sedan tidigare. Det är ju ingen fara av att pröva, och ni behöver inte köra med 7 leverantörer. Ni kan ju börja med en inledningsvis och känna på det. Så det är väl det ena. Den andra grejen som är, tycker jag, viktig i det här med skolfederationen är att man erhåller ju en plattform, och den plattformen kan man använda till olika saker. Och det som finns som är en stor möjlighet är ju också att ni kan börja jobba tillsammans mellan kommuner, mellan olika lärare, mellan olika elever på ett helt annat sätt i en gemensam federation. Så det kan bli lite nya kreativa, innovativa idéer som kommer ut genom att ni jobbar med det här och börjar titta på det. Ja, vi tycker det är jätteroligt att det blir en mångfald och inte en enfald, utan man har möjlighet att använda alla de verktyg som vid varje givet tillfälle är bäst för att stötta er verksamhet. Och här finns det en bra teknisk plattform för att kunna lägga på och ta bort verktyg. Så att framtiden ser ljus ut. Min önskan är väl att alla som drar igång tänker hela vägen. Alltså inte bara då gänget på förvaltningen centralt, utan man tänker hela vägen till varje skola, varje skolledare och rektor och lärare, om det nu är en tjänst som i vårt fall som lärare och elever använder. Så att man inte missar det. Och jag tror att både Helsingborg och Sundsvall, som har nämnts här, är säkert goda exempel på där man har försökt göra det. Men det faller ju om det stannar på förvaltningen, tänker jag. Och det är ändå hos förvaltningen som initiativ måste tas. Liksom. Ja. Ja, lite på det Björn säger, att möjligheten till mångfald finns. Ni kan göra specifika val för delmängder i er verksamhet. Där möjligheten kommer dels genom en gemensam inloggning, men också med bättre integrationer över tid. Och det gör att istället för att gå på en enda stor koloss som är bra för vissa och sämre för andra, så kan man välja något som är bra överallt. Och den dagen det inte är bra, då är det ganska lätt att byta den delen. Men om det är en del som ingår i en stor koloss, då är det mycket svårare att byta ut den. Och det gör också att ni pressar oss till att vara så bra som möjligt, både som enskilda företag, men också gemensamt i er gemensamma lösning. Den pressen får vi inte om vi sitter på hela kolossen, för det är svårt att byta. Det är dyrt att implementera. Så tänk utbytbarhet och tänk det som är unikt och det vi behöver i olika situationer. Räkna inte bara pengar på prislappen, därför att om du har en sysselsatt, nu tänker jag ta bedömningar till exempel, det har inte jag så det kan jag prata om utan att det låter dumt, men det är någonting som man gör väldigt, många gör väldigt ofta. Kan jag spara en minut varje gång, då pratar vi tiotals tjänster i tid i en kommun som Helsingborg. Den prislappen måste man också ha med sig när man funderar. Sen om det är lite extra jobb för en administratör, men det är ju proffsen. Det är de som ska vara bäst. Det må väl vara hänt. Men den stora massan som gör upprepade saker, där ska det gå enkelt. Det tycker jag man ska tänka på. Du säger inte lite mer komplexa upphandlingar för att skapa en större mångfald och kanske lite mindre. Ja, och då blir det enklare nästa gång, för då kan du byta delmängder. Då måste du inte handla upp allting på samma gång. Vilken straffspark du fick. Det var så enkelt. Ja. Jag tänkte istället knyta till någonting som Fredrik sa före lunch, nämligen ett bra samarbete med de som kan verksamheten och verksamhetens behov och de som kan ettor och nollor på IT-avdelningen. Alltså ju bättre samarbete man har mellan de här två avdelningarna, desto smidigare går arbetet med att hantera den digitala världen, inte bara i skolan utan hela kommunen. Det är det ena, och ett generellt tips, så hade egentligen ingenting med Skolfederation och Helsingborg att göra, utan det var mer generellt än så.
Ett konkret tips som också är från flera olika kommuner, det är ju att när det är dags för att sätta upp det här, se till att man inte bara har en tidsplan och vem som ansvarar för var när, utan att det också är på personnivå, att det är Kalle och Pelle som samarbetar den 17 april så att de är tillgängliga den dagen eller den veckan eller vad det handlar om, så att det inte blir en otydlighet med vem i praktiken är det som gör det. Om man tänker på varför man ska ha skolfederation i en kommun eller så, så måste man ju, då vill jag ju slå ett slag för att tänka på eleven som sitter där ute och som ska använda de här sakerna. Och lärarna såklart, de enskilda individerna som man förenklar för. En single sign-on-lösning är verkligen man tar bort en stor tröskel för att använda mycket av de fina material som ändå finns. Och vi har ju haft en, alltså nu har vi ju inte kanske teknikproblemet i skolan längre, nu har vi snarare vad ska vi nog göra med alla datorer. Och att ta bort det här med inloggningen som ett hinder, det tror jag de flesta är behjälpta av faktiskt. Ja, precis, det tänkte jag också ta upp att... Det som är spännande i vårt perspektiv är att vi inser att vi har inte haft så jättemycket användning från elever. Och det kommer att innebära att vi får en ny grupp användare som använder just vår tjänst i varje fall i ett nytt perspektiv. Och det tror jag kommer att få stora konsekvenser för hur vi utvecklas som företag framöver. Vilken tur att vi om en litet ögonblick ska flytta oss över till vad gör man när detta finns. Jag kan nog utlova att ni kommer att få en fråga som fångar lite grann det här som Marcus var inne på. Att faktiskt få era exempel hur ni har gjort. Jag tror att den typen av lite tydligare berättelsebeskrivningar behövs för att andra ska se hur man ska göra både som skolhuvudmän och som leverantörer. Alltså lite tydligare sådana exempel. Så här har vi gjort, den här lösningen har vi faktiskt tagit, de här tekniska så. För att idag så finns det rätt mycket sådana hänvisningar till standarder. Men det kan också vara så att man vill ha den lite tydligare berättelsen. Jag tror att ni kommer få den frågan om en liten stund. Så, tack så jättemycket.